Full bricka presenteras av Folkspel, föreningslivets eget spelbolag, och Solresor. Ska vi se här i Piteå tidning idag, så kan man läsa att idag startar en ny tv-kanal, 24 Norrbotten, lokala nyheter dygnet runt. Bland annat i samarbete med flera dagstidningar där uppe. Man kan också läsa att ikväll är det premiär på Havsbadet i den där stan som ni alla vet vilket det är då, va? Piteå Havsbad, ja, så sa jag det i alla fall, det var ju dumt. Där är det premiär ikväll på musikalen Här. Välkomna till Full Bricka idag. Torsdag den 16 oktober. Finn har namnsdag och Oscar Wilde föddes denna dag. Och födelsedag idag också Eva Röse, svensk skådespelerska. Just den här dagen, 1793, så avrättades Marie Antoinette medelst giljotin i Frankrike under revolutionen där. Och just den här dagen, 1955, så var det folkomröstning om högertrafiken i Sverige. Som sen ju kom. Och här är massa bilder. Fina bilder från någonstans i, inte så långt ifrån Göteborg. Jag går och kollar här med Jenny som vi har hos oss. Välkommen hit, Jenny. Tack, tack. Svantesson. Vad var det där för bilder? Kände du igen dem också? Ja, jag kände igen dem faktiskt. Gjorde det, va? Det är Lights in Alingsås. Lights in Alingsås, ja. Exakt. Och du är ju guide under detta som kallas för Lights in Alingsås, som vi ska snacka lite grann om idag. Men kort bara, vad är det för någonting? Ja, det är egentligen en workshop, en utbildningsvecka för studenter runt om i världen. Men vi i Alingsås visar upp det som en ljusfestival, skulle man väl kunna säga. Skulle man kunna säga. Ja. Årligen sedan 10 år. Ja, nästa år är det 10-årsjubileum. Nästa år är det 10-årsjubileum. Mer om det alldeles strax och fler exempel på vackert belysta delar av staden Alingsås, som ju är en gammal träkåkstad, vacker i sig själv. Men först, lite bingo. Vid tre tillfällen i programmet så spelar vi. Vi är alltid ute efter vågräta rader. En, två i det här första läget. Får ni en rad eller två vågräta rader så ringer ni in till oss. Och då kan det dölja sig ännu tuffare grejer i bakom lådorna. Bingoraderna ger pengar, lådorna ger prylar som kan vara värda en hel del pengar. Är ni med? Så kör vi! Ivar 17. Etta, sjua. Ivar 29. Tvåa, nia. Niklas 31. Trea, etta. Niklas 39. Trea, nia. Luleå 11 heter stycket av Jim och CM. Olof 62, 62. Niklas 34, 34. Olof 73, 73. Till 13, 1, 3. Får ni nu en vågrätt rad eller två vågrätta rader så ring in till oss på 099 123 23. Gustav 47, 4, 7. Och Olof 70, 7, 0. Olof 69, 69. Gustav 51. 51. Ivar 16. 16. Olof 67. 67.
Gustav 46. 4-6, och ni ser bilder alltså från ljus i Alingsås. Ljusinstallationer av kända ljusdesigners som sker årligen i Alingsås utanför Göteborg. Niklas 36. 3-6. Ivar 22. 2-2. Ivar 19. 1-9. Har du något, Jenny, som liknar något? Nej, det är dåligt med det. Lite tufft. Bertil 5, enkel 5. Jag kan skriva med att jag har en 4 och jag har flera 3-or. Kan bli något. Niklas 37. 3-7. Gustav 58. 5-8. Niklas 33. 3-3. Olof 74. Olof 74. Nu har vi där. 7-4. Olof 64. Nu har vi där. 6-4. Bertil 6. Enkel 6. Gustav 52. 5-2. Titta, där var utropen slut och jag har en 4 och flera 3. Men nära skjuter ingen har det, inte ens i detta spel. Men ni som har en eller två vågrätta rader, ring in till 099 123 23. Vore trevligt. Ni som bor i närheten av Göteborg ska veta att ni har alla chanser i världen att komma hit som publik och vara med oss och spela här i studion. Det är egentligen bara att komma hit en timme innan programmet börjar. Studion i Gamlestad. Bingolotto står det på väggarna där. Hallå Jim! Hallå, hallå! Du, det är torsdag idag. Ja, det var ju lite, det är inte fredag det. Nej, det är inte fredag. Om 30 sekunder ska det vara tyst, men innan det så ska du berätta att det var lurigt att välja musik ifrån Norrland. Ja, lite grann. Men till slut så hamnar vi faktiskt på den första låten som vi tänkte på. Första låten som vi tänkte på när det gäller Norrbotten, ska jag säga, inte Norrland, för Norrland är ju halva Sverige. Precis. Ja. Och vi håller lite, vi säger inte riktigt vilken det är ännu. Nej, jag tycker vi håller lite på det. Ja, så är det väl. Vi ska ta en kort paus, men välkomnar er tillbaka om en liten stund och vi spelar med bingo och småningom också får ett musiknum av Jim och CM idag torsdag. Fantastiskt. Applåder och allt. Nu är det ju så här att igår gick jackpotten vad gällde Haralds häst. Men 5000 spänn stod på spel nu för Camilla som vann hästlådan igår. Och vi kollar här hur det gick. Och det ser bra ut för Camilla Lorbeck och Haralds häst när upploppet återstår. Med rödmössa, jockey Manuel Martinez har ledningen med Haralds häst. Swing that cat, men det hårdnar till. Jockeyn jobbar, men han ser seg ut. Fortfarande Haralds häst, kort bit kvar till mål. Swing that cat fixar full pricka till Camilla Lorbeck från Södertälje. 5000 kronor Camilla. Varmt grattis. Tack så mycket för detta referat från programmet Dagens Rätt som ju sänds direkt innan full bricka här i TV4. Okej? Nya 5000 kronor finns redo att vinna för den som drar lådan med hästen idag. Välkommen in i programmet. Dagens första telefonör, Eva Torbjörnsson. Hej Eva. Hallå ja. Tjenare, hur är det med dig du? Gunnel heter jag. Heter du Gunnel? Ja. Ja, men då tycker jag att jag ska kalla dig för Gunnel. Ja. Ja, och så har det blivit någon vajsing här i våran interna kommunikation. Det blir nog fint det här ska jag säga. Gunnel heter mer än Gunnel. Torbjörnsson. Ja, Gunnel Torbjörnsson. Det är perfekt. Då hade vi rätt på efternamnet i alla fall. Du, jag har inte städat här från igår. Det sitter en väldigt massa gula pluppar på kartan från gårdagens telefonörer. Var ska jag sätta den som gäller dig? Nere vid Orust. Nere vid Orust? Ja. Det vet jag var det är någonstans. Flatön. Flatön, du ringer därifrån? Ja. Okej. Okay. Granne med min farsa? Ja, jag vet vem det är. Ja, det är ju grymt.
Nu är pappa bortgången, men hans fru bor kvar i... Ja, känner dem. Ja, du känner dem. Ja, trevligt. Ja, just det. Du känner kanske Oa, du, som vi spelade musik av från förra veckan. Känner du Oa som bor på Flottön? Jo då, det gör jag allt. Det är en liten värld det här, vet du. Ja, jag är släkt med han. Du är släkt med honom? Ja. Hälsa honom så gott då. Ja. Du är Gunnel. Innan det här börjar bli för internt och kanske då så småningom genant, så väljer vi nu en låda, du och jag. Vilken vill du ha? Ja, jag tar nummer ett. Nummer ett. Går vi på ettan här, vet du. Och i ettan så står det solresa. Och då betyder det följande för dig, Gunnel. Ja. Att imorgon fredag så tänker vi lotta ut en resa för två personer. Värd ungefär 10 000 kronor till solen i Oman. Hör du? Det är grymt. Vi lottar ut den genom att snurra det här hjulet. Och du kommer att ha en fjärdedels chans att hjulet stannar hos dig. För på torsdag här nu skriver jag Gunnel. Den här fjärdedelen är din. Flatön skriver jag också. Det vet hela Sverige nu var det ligger. Alldeles i närheten av Orust. Och det är väl så att Evert Taube har varit där och sjungit och haft det. Anders Maflink och där är det också. Ja, hela den grejen där. Så att det är ju liksom rätt in i kulturarvet. Den här fjärdedelen är din. Redan nu är det så att du har 1000 kronor och en riktigt ultimat fräck resväska som har massor av hjul och snurrar åt alla håll och väger ingenting. Inga överviktskronor där inte. Det har du redan. Ja. Och så kan själva resan bli din när jag snurrar det här hjulet som imorgon. Låter som en bra grej, va? Ja. Det betyder att du måste skaffa dig en lott och spela också imorgon, du. Ja. Så att du kollar på oss. Det har jag än. Det har du än redan. Ja. Ah, du är ju perfekt. Ja. Gunnel, hej då och hälsa Eva, vem nu det är. Hej då. Ja, hej hej. Ja, hej då. Här kommer Eva kanske in i programmet. Eva Byström, kan det vara så? Jajamensan. Ja, nu har vi fått koll på namnskyltarna här. Det är perfekt. Hej Eva, var ringer du ifrån? Märsta. Ifrån Märsta, ja. Just det. Har Evert Taube någonsin varit i Märsta? Ingen aning. Nej, det förstår jag att du inte har. För att det går väl inte att ha det. Fast jag misstänker att han har varit det. Alltså, för att han reste kring i Sverige, Huvaligen, och skrev nästan en låt om varje kvarter. Alltså. För att alla... Nästan så där alla tar åt sig om att de är födda i Evert Taubes vagga. Du, vilken låda vill du ha, Eva? Nummer 6. Nummer 6, känner du, skulle vara bra för dig. Då vänder vi på den och ser vad som händer. Här står det Haralds hörna mat. Jag frågar dig, har du varit med oss förut? Nej. Och tittat? Eller jag har tittat. Ja, men det funkar så här. Du har nu 2500 kronor i mat i checka. Det kan bli 5000 om du har lite flyt i det här spelet som du och jag ska spela nu. Du väljer om du vill spela tärning eller kort. Och vi ska liksom spela 21. Komma så nära 21 som möjligt med tärning eller kort. Vilket vill du ha? Tärning. Tärning. Vill du ha blå eller grön? Blå. Blå. Då är de blåa 5 tärningarna dina. Jag börjar med att skramla och kasta 3. Sen väljer du om du vill ha en och en därefter. Och det är klart att du vill, skulle jag vilja säga. För nu kom du upp i 6 på de där 3 tärningarna. Det var inte så mycket. Så jag misstänker att du vill ha en fjärde tärning. Ja. Ja. Och en ytterligare en etta. Det här var ju maximalt oflyt. Jag föreslår att du vill ha en tärning till. Ja. Ja. Där var det i alla fall en 4. Nu ska vi se då. 8 då. 11 står du på. Och nu ska jag kasta mina tärningar. Okej. Okay. Kommer ihåg det? Man vet inte, det kan fortfarande gå så. För att ibland så är ju krafterna på din sida. Men titta, på mitt första kast där blir det 12. Jag leder redan över dig. Och de 2500 kronorna i matcheckar, det är vad det blir, Eva. Ja, tack. Ja, men det är rätt bra det är Märsta, vet du. 2500 att handla mat för. Och eftersom du nu torskade i detta spelet här, så skickar jag med några Sverigelotter till dig också. Mm, tack så mycket. Ja, och de vet man inte vad de kan innehålla. Kan vara värsta högvinsten idag. Så är det. Du, min vän, tack så jättemycket. Tack så mycket väl. Tack, tack. Hej. Jenny. Ljus i Alingsås, eller lights in Alingsås. Hur säger man Alingsås på engelska då? Jag tycker man säger Alingsås. Man säger bara. Det heter ju det. Man kan ju säga Alingsås eller något, men jag tror jag hoppar över det. Ja, på nätet blir det ju Alingsås. Ja. Du, hur väljer ni vilka som ställer ut då? Det gör inte vi, utan vi gör det här i samarbete med en organisation som heter PLDA.
Professional Lighting Designers Association. Okay. Det är en, har varit en europeisk förening men är nu en världsförening. Så de väljer ut vilka ljusdesigner som ska komma. Men hur kom det sig att ni började med det här i Alingsås? För nu har det ju blivit en grej som kommer varje år och som ni är lite stolta över. Ja, precis. Det började med att HDK, Högskolan för design och konsthantverk här i Göteborg, frågade om de fick låna Alingsås. Okej, okay, som en helg. Objekt. Ja, och ha workshop en helg. Och det fick de naturligtvis. Och sen, då var det bara en helg och det var nästan ingen som hann se det då. Så då, Alingsåsarna blev ju lite besvikna att de inte hann se det, så att då testade vi ett år till. Och sen har det flutit på och då kontaktade den här föreningen oss då, PLDA. Så det är så det har blivit internationellt. Ja, för nu är det ju en internationell grej och det är nästan som man kan hävda att det är en del i Alingsås identitet nu också. Ja, det är det, definitivt. En del i Alingsås vision är det i alla fall. Och vad skulle du vilja säga att det betyder för Alingsåsborna att ni har fått den här lights in Alingsås? Jag tror det betyder jättemycket. Hela stan lever ju upp under oktober. Och kaféer och restauranger och butiker har öppet längre. Och det är ju folk överallt. Det är ju jättetrevligt. Och enkelt kan man säga att det handlar om att ljussätta olika stadsmiljöer på ett konstnärligt och smakfullt sätt. Va? Och att det funkar. Och Alingsåsarna kan ju gå ut och promenera i ljus istället för i mörker under oktober. Så det är ju jättetrevligt. Hur har du någon tanke sådär om vad ljuset betyder för människan? Ja, det betyder jättemycket. Det är jag helt säker på. Både att vi blir gladare, men också att det blir tryggare att leva i en stad som har mer ljus. Och sen säger de också, fast det kanske inte det elektriska ljuset kan fixa, men att vi behöver B-vitaminer som ljuset får. Precis. Så att då kan vi förlänga den där säsongen. Så att ni som bor i Norrbotten, som vi är speciellt intresserade av den här veckan, har det problem med det där ibland med just B-vitaminintaget faktiskt, för att det är mörkt så länge. Mm. Lär det vara. Du, vi snackar mer om en liten stund. Mm. Vi har sett och ser vackra bilder från Alingsås och går nu över på nästa bingospel. Nu ska vi sikta på att få tre stycken vågräta rader. Mm. De kan ligga hur som helst i förhållande till varann. Ni jobbar vidare med de markeringar ni har och fortsätter och dutta på när nu utropen rullar vidare. Har ni tre rader, får ni tre rader, så är det värt 100 kronor och ni ringer in till oss. Här kommer utropen. Gustav 60. 60. Ivar 30. 30. Gustav 54. 54. Ivar 26, 26. Niklas 43, 43. Olof 72, 72. Olof 71. 7-1. Mer bilder från Alingsås ser ni nu under spelet här. Ivar 27, 2-7. Niklas 45, 4-5. Gustav 53, 5-3. Ivar 21, 2-1. Bertil 4, enkel 4. Olof 66, 6-6. Bertil 10, 1-0. Ivar 24, 2-4.
Bertil 11. Etta, etta. Ja, 099 123 23 är numret ni ringer om ni har tre vågräta rader på er talong. Och gör gärna det, för vi vill ha ert sällskap i programmet. Vi vill ju också ha er hjälp när det gäller limrikar. Har ni sådana eller förmåga att skapa sådana, så gör det ni snälla. Är det dessutom vinklat på Norrbotten just nu, så blir det ju extra fräckt. Ni ser där adressen dit ni kan skicka det. Och vi fick in här nu sen igår en med bäring på Norrbotten. Nu vet jag inte om kreatören Astrid Eklund är där uppifrån, men hon har i alla fall skickat in den här limriken. En herre blev sjuk i Lovika. Hans hjärta skena och ticka. Till doktorn han sa, det måste gå bra, för jag har just fått full bricka. Ja, ja, just det. Nej, men den var ju vi lite glada för att den var självbespeglande också där då i programmet. Från högt upp i norr, Lovika, till långt ner i söder, Malmö. Där har antalet cyklister på gatorna ökat i spåren av ökad miljömedvetenhet och lågkonjunkturen. Och cykelreparatörerna har bråda dagar. Kolla det här inslaget från våra vänner på TV4 Skåne. Fardin Soleimani är nöjd. I två år har han drivit sin cykelhandel i centrala Malmö. Och någon ekonomisk kris känner han inte av. Tvärtom. Jag tror det blir bra. Till exempel det själv jag tänker på bilar. Det kommer kosta mycket. Bensin, skatt, försäkring. Men det för cyklar kostar ingenting. Så du tror att det kommer att gå bra här framåt? Ja, det går bra faktiskt. Ja, det blir allt fler som ställer bilen till förmån för cykeln. I Malmö till exempel görs 96 000 cykelresor varje dag. Och på gatukontoret är man övertygad om att den siffran kommer att stiga. Jag menar, blir ekonomin överhuvudtaget sämre, så måste man ju vända på varenda krona. Och då är naturligtvis cykel och gång, buss, väldigt bra alternativ istället för bilen. Så att jag hoppas och tror att cyklandet fortsatt kommer att öka i Malmö. Och jag har ju en vision att någon gång kanske vi får 50% cyklister i den här stan av den totala trafiken. Idag är 30% av trafikanterna cykelburna. Men det finns en del problem att övervinna på vägen mot målet 50%. Många vägar har ännu inte cykelbanor. Cykelställen räcker inte alltid till och stöldrisken är stor. Eller för mig i alla fall har det hänt ett antal gånger. Kan nog göra med min slarvighet att göra, men jag vill inte tro det. Hur många cyklar har försvunnit? 5 i alla fall de senaste 4 åren. Det är en kamp, det är alldeles för mycket cyklar här och det skulle kunna rensas. Så att jag lyfter den rent fysiskt och kastar det där andra cyklar för att komma fram. Brukar du få göra det? Det händer, ja. Ja, bra grej att cykla. Hur är det, CM? Cyklar du någonsin? Ja, faktiskt är det. Men min cykel blir också stulen. Alltså? Ja, det händer ju hela tiden. Mm, Malmö är ju en perfekt stad att cykla i, för att det inte är sådär väldigt många backar, till skillnad då från Göteborg. Mm. Lite större. Du bor i det backet, det förstår man inte. Ja, det, ja, exakt. Bor gör man inte. Nej. Jag tänker på en ortrebus här. Har du något käckt på lager? Mm. Intimt tygstycke. Intimt tygstycke? Mm. Och det ska bli en svensk ort någonstans? Mm. Ja. Är du med på den? Jag står och du... Ja, jag är med. Du är med på den? Jag tror det. Ja, du tror det. Men vi säger ingenting. Nej, folk får fundera ett slag. Är ju faktiskt bättre. Intimt tygstycke. Okej, okay. Vi kommer tillbaka till det. Och vi kommer tillbaka till ett musiknummer då i nästa akt. Vi har en telefonör med oss här nu. Hallå, nu vågar jag inte lita på Nisses lappar här längre. Vad heter du, Harald? Heter jag? Var ringer du från? Jag heter Ketty Blomqvist och ringer från Tyringe. Tjena dig, Ketty. Hej. Härligt. Välkommen in i programmet. Ja, tackar. Nu ska vi se om jag kan... Tyringe? Ja, i norra Skåne. Just det. Ja, det fanns ett hockeylag där en gång i tiden. Finns det kvar? Ja då. Ja, det lever och frodas. Ja, det går lite dåligt, men ja. Det lever. Ja, men de finns där i alla fall. Du såg här på inslaget nu från Malmö hur de cyklar allt mer där. Hur är det i Tyringe? Ser du någon liksom, ökad användning av cykel i miljömedvetenhetens tecken och lågkonjunkturen?
Nej, min cykel går inte så bra. Den går inte så bra. Vad är det för problem med den då? Puntering. Men du får väl laga den. Ja, du får väl laga det då, Ketty. Jag säger samma. Du, ja, den var härlig. Vad vill du ha för låda? Ja, vad var det du hade? Jag har 2, 3, 4, 5 kvar här. 2, 3, 4, 5. Ja, vi tar 2. Ja, vi tar 2. Det kan vara bra. Ja, vi hoppas det. Ja. Det är klart det kan vara jättebra, för där ser du en bild på en väldigt flojdig bil och ett litet frågetecken där, va? I det att vi en gång under den här hösten lottar ut en Volvo C30. Jaha. Du ser bilder på den nu. 1,8 flexifuel, en väldigt lyxig historia som är värd 223 000 kronor. Jaha. Du, tackar. Den är inte din ännu. Nej, jag vet. Ja, du vet. Jag lägger ner den här lotten som jag skriver här nu. Ska vi se, Q har du där, ja. Ja, just det. Ja, Q är Ketty Blomqvist. Ja, kul. Ja, det är väl jättekul. Mm. Det är från Dyringe. Den här lottsedeln lägger jag ner i tombolan här. Eller tombolan, kan inte du och jag köra det? Att vi kallar detta för tombola från och med nu. Tombola, ja. Ja, tombola. Det är mycket roligare för att det låter lite tokigt. Den 19 december, då drar vi här och det kan bli din lotte som kommer upp. Vad du ska veta är dock att redan nu så kan jag säga att du har 2500 kronor. Oj. I bränslechecka. Ja, tack. Ja. Du kan ju använda en del av det kanske till att laga punkteringen på dina cyklar. Ja, just det. Ja, liksom, träda lite, några lite bensin till en gubbe som kan laga din cykel. Ja. Tack så jättemycket. Tack så bra. Hej, hej. Hej. Välkommen in nu, Astrid Nilsson. Ja. Hej, tack, Astrid. För det. Hur är det med dig idag, du? Jo, det är rätt så bra. Det är rätt så bra. Ja. Härligt. Var ringer du ifrån? Jag ringer ifrån en by som heter Köttsjön. Köttsjön? Jajamän. K-Ö-T-T? Ja, K-Ö-T-T. Sjön, ja, okej. Okay. Och har namnet någonting med kött att göra? Ja, det är, som jag har hört det så är det väl några älgar som har gått ner i sjön. Så det någon blir det namnet då. Okej. Okay. Ja. Du, var ligger det i Sverige? Hörru du, det ligger... Ja, 5 mil från Hammarstrand. Okej. Okay. Ja. Vet vi ungefär vad det är? Ja. Du, vilken låda vill du ha, Astrid? Jag tar låda nummer 4. Den ska bli din. Ja, det var bra det. Vi vänder upp här och ser Haralds hörna TV. Har du koll på hur det här fungerar? Ja, jag har följt med. Ja, den lilla TV:n, den är din nu. Ja. 19 tum, fullt modern. Den kan bli stor. Om du är lyckosam i spelet med mig här nu. Ja, just det. Vill du spela kort eller tärning? Jag tar kort. Du tar kort, ja. Då rensar vi från allting annat här. Mm. Och vi spelar och kommer så nära 21 som möjligt, ja. Ja. Ja, du har hajat det här liksom. Ja, då. Ja, det är jättebra. Mm. Du kuperar här lite stiligt. Fantastiskt, ja. Bra. Vi börjar med en dam till dig, vilket ju är 10. Och vi fyller på med en 6 till dig. Du står på 16. Vill du ha ytterligare kort, Astrid? Ja. Ett kort till, 16. Och vi lägger på en 8, vilket betyder att du går upp och blir tjock, va? Du blir, tjock. Ja, du blir tjock. Nu spelar jag, och då är det ju så här att på 16 måste jag gå vidare. Och 17 över måste jag stanna. Men även jag kan bli tjock, va? Här har jag nu... 3 eller 13, en 2 och ett S. Jag tar ett kort till och får 20. 13 plus 7 är 20. Där stannar jag, för ja. Så måste jag göra. Och då betyder att jag behåller den stora TV:n, men jag ger den lilla till dig. Ja, det var bra stor ändå. Glädje. Ja, tack så jättemycket. Tack så mycket. Och tack ska ni ha för en liten stund. En paus här nu och så är vi strax tillbaka. Häng med och stå inne sen. Välkomna tillbaka till Full Bricka, där vi nu genast ska dra igång spelet om just Full Bricka, tredje bingospelet. Och då handlar det om att täcka en hel tredjedel av spelplanen. Kallar vi det Full Bricka.
Det är värt 250 spänn och du kan då ringa in till programmet. Men om du får den där fulla brickan inom de 11 första utropen, då är det värt väldigt mycket mer, nämligen 5000 kronor i stjärnvinst. Det skulle ju kunna vara någonting. Och jag har min översta tredjedel, där är det bara 5 fält, eller var det 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6 fält som är vita. God chans ju att inom 11 nummer få täckt hela den. Då är det 5000 spänn. Vill du vara med och dela då? Ja, gärna. Ja, kan tro det. Ja, men då kör vi. Bertil 9, enkel 9. Och så var den längst ner till vänster. Det var ju inte där jag ville ha dem då, alltså. Niklas 44. 4, 4. Och kolla vad vackert det kan vara i Alingsås när det är ljus i Alingsås. Niklas 41. 4-1. Ivar 23, 2-3. 7 kvar nummer utrop. Gustav 56 var ett utav dem. Emma 6. Ivar 20, 2-0. Ivar 28. 2-8. 4 nummer kvar fram till de där första 11, alltså. Bertil 7, enkel 7. Nu var det första för mig i den tredjedel av lotten där jag ville ha dem. Mm. Och så en enkel 8. Bertil 8. Då har vi gjort 9 utrop här. Då har vi Niklas 38. 3-8. Bertil 15 var då det sista 1-5. Det var de 11 första utropen. Och då kan jag ju då konstatera att eftersom jag inte fick den. Nej, alltså det var löjligt. Det var 6 stycken vita och jag fick en extra. Nu är det fortfarande 5 vita där. Alltså det betyder att ni har dem allihop. Alla de som finns, de har ni där ute. Så ring in till oss. Ni har fördel på telefon ju faktiskt. Ni som redan har fått full bricka förutom de 5000 kronorna. Vi andra markerar vidare. Nästa utrop är Gustav 55. 5-5. Olof 61. 6-1. Ni ser lite rörliga bilder från Ljusgärningsås nu under det här bingospelet här. Olof 65, 6-5. Niklas 32, 3-2. Niklas 35, 3-5. Bertil 2, enkel 2. Olof 63, 6-3. Bertil 14, 1-4. Gustav 57, 5-7. Mm-hmm. Där var det finito på utropen. Ja, det blev inget hos mig och det blev inget hos dig. Nej. Nej. Och blev det något i publiken här nere, någon full bricka? Nej, de skakar på huvudet också. Nej, nej. Men om man inte tur i spel så har man tur i kärlek. Ni vet hur det är. Och då får vi ta del av den då, CM. Kärleken till musiken. När ni nu presenterar redan idag torsdag för att ni ska ut på jobb någonstans i Tyskland eller vadå. Så ni kan inte vara med oss imorgon. Veckans musiknummer med tema Norrbotten som blir... Vi hamnar till slut i Jokkmokk. Okej. Okay. Ja, där kan det låta så här. När vår solen lyckligt nu lyser, det brinner i hjärta och spis. En huggare är jag som myser, precis som min katt och min gris.
Jag sitter här ensam och snusar och läser en äktenskapsbalt. De orden mig genast berusar. Jag tror att hon ren är mitt all. Gullegullan, koko som en gök. Koko. Jag bjuder dig två rum och kök. Koko. Kom älskling och gör ett försök. Koko. I mina två rum och kök. Hon skriver om allt vad hon äger. Om dygnen finns många besked. Blott 50 kilo hon väger. Hon måste nog matas med sked. Hon trivs med att stöka vid spisen. Men väl är hon maken med snus. För kyssar jag offrar väl prisen när lyckan drar in i mitt djup. Gullegullan kom ko som en gök. Jag bjuder dig två rum och kök. Kom älskling och gör ett försök. I mina två rum och kök. Men först ska vi kila till prästen och skaffa en kärlekslicens. Sen klarar vi själva av resten och älskar vi ska utan gräns. Jag svårt har att hålla kontrollen och känslorna mina idag. Men stannar vid klänningsfållen i längtan till hennes behag. Gullegullan koko som en gök. Jag bjuder dig två rum och kök. Kom älskling och gör ett försök. I mina två rum och kök. Nu timmar jag dubbelt ska hugga. Mopeden ska bytas mot bil. Eller var det skoter? En dubbelsäng ska jag beställa. Det gäller att lägga om stil. Jag tänker att få härliga rätter som smakar av kärlek och smör. Få tjusa i månljusa nätter och därtill små tillbehör. Gullegullan koko som en gök. Jag bjuder dig två rum och kök. Kom älskling och gör ett försök. I mina två rum och kök. Var du med på den? Ja, det var jag visst. Gullegullan koko som en gök med Jokkmokks Jocke en gång i tiden. Nu med Carl Magnus Karlsson och Jim Gidhed. Välkommen in i programmet. Nästa telefonör, Marianne Sparud. Hej Marianne. Oj. Hallå, ja. Är det så jag säger ditt efternamn, Sparud? Jajamensan. Ja. Du ringer från? Göteborg. Jag ringer från 2987. Jag är från Västra Frölunda. Från Västra Frölunda, okej. Okay. Och se. Ja, nära Kungsten. Ja, nära Kungsten. Jajamän. Ja, ja, nära hemma med andra ord för mig då. Ja, just det. Och CM är du, han säger att han känner dig. Ja, hälsa så gott och krama CM. Ja, men vi vet, du plockar in en bild på honom nu så kan han vinka till dig, vet du. Ja, hej Marianne. Ja, just det. Hälsa Lennart och alla så gott. Ja, det ska jag verkligen göra. Det var ju cool där. Nu vinkar jag åt honom också. Ser du? Ja, det är jättebra. Det blir kvarters-tv detta. Marianne, vilken låda ska vi ta? Ja, var det trean och femman kvar? Ja, det är riktigt. Ja, ta nummer tre. Du tar nummer tre. Ja. Och på den står det då femman. Har du varit med oss förut? Nej, jag har aldrig varit med förut. I detta spelet, nej. Då nej. Är det så här, titta här. Oj, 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 25 stycken nummer. Bakom en av dem finns det en jackpot som är värd 20 500 kronor. Nej, det tror jag. Ja, jag simmar. Ja, nej, men simmar inte riktigt än. Sen så har du på 500 kronor, 1000 ja. Kronor, 1500 kronor och 2000 i en ja. Massa olika här, va? Ja. Vi håller på och vänder här tills du träffar på två lika belopp. Då stannar vi. Ja, just det. Vi börjar med nummer 8. Nummer 8. Zup. 1000 kronor. De är dina, Marianne. Oj. Och då vill du ha nästa nummer? Då tar vi nummer 16. Då tar vi nummer 16, ja.
och hittar där en 2000-lapp. Tittar du upp i 3000 nu, Marianne? Perfekt! Oj, oj. Fortsätt. Ja, nummer 18. Nummer 18. Det var också en 2000-lapp och då stannar vi ju, vänder tillbaka den och konstaterar att du landar på 3000 kronor, Marianne. Åh, tack så hjärtligt. Du, det är bra. Nej, men det är jättebra. Här ringer du från Kungsten och får 3000 kronor. Jag ska bara visa för dig så att du vet att den fanns där, jackpotten. Ja. Den hade varit in om du hade råkat få för dig att välja siffra 4. Jaha, du. Ja, men det är bra ändå. Ja, det är jättebra. Det är kul att vinna. Tack ska du ha, Marianne. Ja. Jag hälsar alla där hemma. Ja, det ska jag göra. Ja. Tack ska du ha. Det betyder det att ytterligare 2000 lägger vi till jackpotten som nu är uppe i 22500 kronor till morgondagens program. Hallå, välkommen in i programmet. Siv Korva. Nej, du har varit. Hå som jag har allt. Ja, hå som jag har allt. Ja, jag ska vara lite försiktig tror jag med att läsa de här lapparna som vi håller upp för varandra här. Hej Siv i alla fall. Ja. Stort välkommen in i programmet. Tack för det. Var ringer du någonstans ifrån? Eskilstuna. Eskilstuna, härligt. Du, femman här är ju din låda. Jaha. Vi tar den, va? Ja. Lika. Det är inte så mycket att välja på. Ja, nej, nej, det är ju inte så mycket att välja på. Och här är det hästen. Jaha, ja. Det betyder, Siv, följande att imorgon... På fredag så springer en häst som heter Lönnhults Julia, eller Lönnhults Julia nummer 9, i det andra V4-loppet, springer för dig. Kommer den in som etta, är det 5000 kronor för dig, är den tvåa är det 3000, är den trea är det 2000. Och händer ingenting att den blir oplacerad så har du 1000 kronor, så det vet du redan nu. Jaha, att du har. Ja, okay. Det är perfekt. Nu ska jag kolla på Dagens Rätt TV-programmet precis innan vårt imorgon. Så får du reda på om du har vunnit 5, 3, 2 eller 1 000 kronor. Ja, just. Perfekt, min vän. Tack ska du ha. Ja, tack. Tack, tack. Ha en bra dag. Vi lägger den där och går bort lite det lilla hjulet. För nu tänkte vi då liksom som tröst här då. För er som inte har haft flyt med er i spelet. Och kunnat ringa in. Så ska ni få en ny lott. De av er som har som slutsiffra de två siffror som kommer här, nämligen 4, det vill säga 40-någonting. 49, ni som har 49 som slutsiffror på ert lottnummer som sitter här uppe på lottsedeln. Då kan ni kvittera ut en ny lott hos ert ATG-ombud. Perfekt grej. Och när ni ändå är där så kan ni passa på att handla lite fler lotter. Du, Jenny, alltså är det här viktigt för Alingsås? Lightsen Alingsås, ja. Ja, det är jätteviktigt. Det är det. Stan blomstrar, verkligen. Den gör det, ja. Ja. Och den andra stora grejen som har satt Alingsås på världskartan, det är ju Alströmmen med potatisen. Ja, som ju, det var några år sedan. Det var några år sedan, ja. Som ju var den som tog in pärorna in i Sverige, om vi säger så. Ja, det gjorde han väl inte riktigt, men han lärde svenskarna att äta dem, i alla fall. Good enough. Ja. Du kan mer om det där än vad jag kan. Ja, du, stort tack för att du kom hit. Tack så mycket. Och schyssta bilder du hade med dig. Ni ser ju här min flora av lotter. Imorgon spelar vi på den gröna fullbricka. Skaffa sådan i ert ATG-ombuds närmaste lokaler, är ni snälla. Dessutom imorgon fler visdomsord från David Lega som varje fredag. CM och Jim har tagit semester imorgon och skickar dit en vikarie, Anna Persson. Ska bli spännande och ha henne med oss. Tack för idag, fast vi behövde den där rebusen snabbt som satan. Intimt tygstycke. Ja, trosa. Trosa. Gissar jag på. Amen. Så skulle det vara. Tack ska ni ha, häng med oss imorgon. Full bricka presenterades av Solresor och Folkspel, föreningslivets eget spelbolag.